Det var ett starkt avslut på året med en bra orderingång överlag under kvartal 4 som gör att vi går in i 2015 med viss optimism. Vi bedriver försäljningen i två affärsområden, varav det ena materialteknik gick bra i alla marknader, men framförallt väldigt starkt i Sverige med många fina order inom bygg och infrastruktur. Vårt andra affärsområde, process och miljö, generellt sett svagare än materialteknik, givet att det var färre större maskininvesteringar under 2014. Men vi såg en viss ökad aktivitet under sista kvartalet, bland annat med fina order i Danmark inom förpackning. När man kort summerar våra marknader så kan man säga att Sverige gjorde ett bra år 2014. Danmark visar att man är på rätt väg, men jag förväntar mig mer av Norge och Finland. Vi jobbar fortsatt frenetiskt med shortlist och longlist när det gäller förvärv och förvärv står högt upp på agendan och vi räknar med under året att stänga 1-2 förvärv. När i tiden är svårt att säga, det får ta den tid det tar och det ska vara ett kvalitetsbolag vi förvärvar in. Prioritet är inom vårt affärsområde materialteknik där vi har en bra tillväxt och lönsamhet. Det kan vara svårt att säga någon exakt siffra på det, men min bedömning är bolag med omsättning upp till 150-200 miljoner, givet en del egenfinansiering och en del lån. Materialteknik, ett av våra affärsområden, hade i fjolåret mer än 20% tillväxt och en lönsamhet runt 7,5%. Där finns goda förutsättningar att fortsätta växa inom infrastruktur och bygg. Vårt andra affärsområde, process och miljö, generellt sett svagare, 10% lägre omsättning och en lönsamhet under 3%. Det är naturligtvis inte acceptabel nivå. Här måste vi bli effektivare inom detta område och få upp omsättningen. Vi måste fortsätta leverera resultat som påvisar att vi är på väg mot våra finansiella mål och bygga på med förvärv under året. Det ser jag som de två viktigaste fokusområdena för oss.